Magnus från Vättesol här. Vad är lastbalansering och vad är det bra för? Jo, lastbalansering är någonting som elbilsladdare är utrustade med i de lite högre prisklasserna kan man nog säga. Det är tillbehör som gör att när elbilen laddas så prioriterar den ner laddningen om någonting annat i huset behöver el. Till exempel att man startar spisen eller steker någonting på någon platta eller sådär. Då kommer huset behöva strömmen istället för att den går till elbilen. Så den prioriterar ner laddning av elbil samtidigt som den säkerställer att man inte tar ut mer ström än vad huvudsäkringarna klarar. Om det nu skulle vara så att ett antal stora elförbrukare i hemmet startar samtidigt. Det är både diskmaskinen, tvättmaskinen, någon som lagar mat och så är det någon som står och duschar också. Så värmepumpen behöver skapa varmvatten. Då kommer elförbrukningen i hemmet bli större än vad jag har huvudsäkringar till om jag samtidigt laddar elbilen. Då finns lastvakten som då går in så här och begränsar och stannar till så det blir rött. Just nu så känner den av tills det sjunkit då till en lägre effekt än min huvudsäkring. Så den paus vi såg här just nu berodde på att tillfälligt så behövdes det på den fasen mer energi än vad som fanns tillgängligt. Och bilen pausade då laddningen så att huset fick den här elen till tvättmaskin och diskmaskin så att inte huvudsäkringen skulle gå sönder.